lägga in den där. Någonstans. Bas. Jag älskar. Så bra. Du är med i land. Shit. Vad fan kan man inte använda det här? Jo. Men jag trodde det skulle vara en pir som så här. Peka på. Lek då! Vad fan ska jag le? Vadå leka? Lek. Du. Jag vill ha bort det lite. Vänta, måste visa. Åh. Och så lite höjd upp så att man ser hur du slår. Next one goes in your face. Next one goes in your balls. Ah, oh, balls. Det är vi skulle haft om de gula stjärnorna bara. Stå still. Vad fan klickar på? Den där! Det är inte fel för mig. What the fuck? Så... Vad fan är det? What the hell? Jag har något på mig. Vad fan är det för någonting? Jag vet inte. Fråga. Ta bort. Ta bort den. Hey mom, look at my TV in the 40s. Oh, balls. Oh, fucking roses. Så nu vill jag se den. Inte dig. Vadå inte vill säga mig? Håll käften. Nej, alltså, jag tror att jag ska få en laptop som vi kan göra i sådana roliga minst. Fucking bro.